Hej och välkomna allihopa till ännu en video. Det här är nummer 13 i ordningen och idag ska vi prata om matvarubutiker. Tänk er den här situationen att ni sitter i en bil, ni ska resa någonstans, sitter där länge, kör eller sitter bredvid. Och sen efter ett tag så börjar man ju bli lite sugen på någonting. Man vill äta någonting eller dricka någonting för att göra det mindre tröttsamt. Och då svänger man in på första butiken man ser och går in. När man kommer till en ny butik som man inte har handlat på förut så har man ingen aning om vad någonting är. Och det här problemet tycker jag är så irriterande, för det händer så ofta. Kanske för att vi reser ganska mycket på vintern. Oavsett om man ska storhandla eller om man bara ska köpa någonting för att ha någonting att äta på vägen, så hittar man inte det man vill ha. Man letar och letar, man går hylla upp och hylla ner, man går fram och tillbaka. Till sist slutar det med att man bara blir frustrerad och man hittar inte det man vill ha, och sen så går man därifrån tomhänt och besviken över att man inte hittade det. Det är här jag känner att ni matvarubutiker skulle kunna lära er av typ allt-i-allo-butikerna som typ Clas Ohlson, Jula, Biltema. För tänk er när man går in på ett Biltema. Då kommer man fram, så ser man en dator där. Då är det, vad letar du efter? Så skriver jag in exakt vad jag letar efter. Och då visar den en avdelning och ett hyllnummer. Sen letar man bara på det. Avdelningen först. Och sen så ser man hyllnumret och då vet man att här finns det jag letar efter. Tänk er om ICA hade samma grej. Att man kanske vet att ja, den här saken kanske är lite svår att hitta. Så skriver man in det på den här datorn som de har, står på olika ställen i butiken. Och sen kan man skriva in vad man letar efter. Sen visar den vilken avdelning den är på och vilket hyllnummer. Det skulle göra det så mycket enklare att hitta det man söker. Så om ni vill se morgondagens video så tryck på prenumerera-knappen så hårt ni bara kan. Och gilla videon om ni håller med om att det här skulle vara en bra idé. Så ses vi imorgon. Hej då!